Så jag sökte till den här skolan var genom en kompis som skulle börja fiskelinjen. Och han tipsade om att det fanns jaktlinje och han vet att jag har varit intresserad av jakt hela livet. Så jag tänkte, ja, jag köper det. De två åren som har varit nu har varit väldigt roliga, framförallt. Man har fått lära sig väldigt, väldigt mycket. I ettan så är det lite mer röjsåg, motorsåg, fyrhjuling. Och i tvåan så kommer det vara mycket jakt. Just nu är vi på fälten på Segerstadslätten. Där vi har vår skolans jaktmark och idag så tänker vi jaga gäss här. Ja, själv med jakt är olika för alla jägare skulle jag säga. För vissa är det spänningen, för andra är det liksom naturupplevelsen. Kanske att man vill komma åt ekologiskt, naturligt kött. Ja, för vissa är det samarbete med hunden eller kamratskapen kring lägerelden och sådär. Det är en olika. För min del så är det en kombination av alltihop. Den här skolan och den här linjen som fick mig att söka det var just att man får hålla på med det man tycker om. Och det är spänning och action. Och det är full fart hela tiden. Hur det är att vara lärare på Viltvårdens Forshagaakademin? Helt underbart skulle jag säga. Det är mycket, mycket glädje. Det är en ganska liten skola överlag, va? Och man kommer väldigt nära sina elever. Och har man då lite lätt för att få kontakt och sådär, så är det också ett sätt att verkligen kunna dela mycket moment tillsammans. Va? Mycket glädje, mycket slit också givetvis. Och stunder av då man får ta i, men också väldigt mycket glädje skulle jag säga. Så att jag trivs jättebra. Det är något speciellt med att sitta i naturen och bara vara du. Självklart så är det ju kamraterna och sånt där. Det är en extrem härlig kamratskap inom jakten. Jakten skulle inte vara jakt utan sina kompisar. Men det är något mycket speciellt att sitta på pass ute i skogen. Och bara sitta där för dig själv och tänka på allt. Tänka bakåt, framåt eller kanske inte tänka alls. Bara leva i nuet och det är du och naturen. Det är en tjusning. Vissa säger ju att jakten är den här delen som vi har kvar från jägartiden innan bosättning och sånt där kom fram. Och det märks verkligen när det är du och djuret där. Då är det någonting som klickar till. Vi är ute på duvjakt lite norr om Karlstad. Vi har ju satt ut dels gömslorna då och sen har vi en bulvanbild. En samling med lockfåglar utav plast. Vi har som en halvcirkel med lockfåglar. Och pass upp duvor rakt framifrån. Var med nu. Ja, duvor som kom och spana in bulvanbilden, men de hann inte riktigt slå då. Det var i alla fall duvor som kom in och reagerade för bulvanerna. Och det är ju, då vet vi att det är okej. Får man till så att det kommer in nog med fåglar så blir det då blir det väldigt kul. Det blir väldigt många skottchanser. Så då, Diana. De har nu skjutit en duva har de. Och apportören har skickat ut sin hund som nyss fick bett på den. Så nu hämtar den in den skjutna fågeln. Att jaga och vara ute och bedriva viltvård är en stor del av utbildningen. Men att det är ju även vanliga teoretiska ämnen, så vi är inne och jobbar med både matte, naturkunskap, engelska, svenska och alla de här bitarna. Men vi ska komma ihåg att vi försöker ta tillvara de här möjligheterna vi har och vara ute just så mycket som möjligt och återknyta till det i alla våra teoretiska ämnen. Ja, det är också mycket teori om allting. Men det är ju inte bara praktiskt, det är många timmar vid skolbänken också. Tjusningen med det hela är att det är spänning. Och det är alltid kul när det väl händer någonting. Varför jag sökte till den här skolan och den här linjen, det var kort sagt så var det för att jag tyckte om att jaga. Jag ville utvidga mina jaktmöjligheter. Då tyckte jag att den här linjen var ett bra val liksom. Ja, det är lite som familjefest egentligen att gå på Elmia-mässan eller Tullgarnsmässan, de här stora jaktmässorna. För vi träffar ju elever som då är ute i branschen och jobbar. Dels som egen företagare eller som gått vidare och blivit viltmästare kanske via Östermalmas utbildning. Eller så är de på ett gods och jobbar som jaktelev. Efter skolan så vill jag jobba självklart med någonting som har med jakt att göra. Men mitt favoritämne är just vapen. Att
förstå hur de fungerar och hur man sätter ihop det och hur man tar isär det och så. Så jag vill jobba i en vapenbutik eller inom vapenindustrin eller någonting sånt. Ja, en sån här kväll, det är ju drömmen. Det är ju kamraterna, gåsar som kommer in, kompisar som lyckas skjuta och locka in. Grisar, dimman börjar komma fram, kanske dyker upp rådjur, älg. Ja, alla naturmänniskor och jägare vet vad jag pratar om, och är man intresserad och vill leva det här livet och plugga det här. Det här är alltså en lektion för mig. Så börja på Forshaga Akademin. Jag kan rekommendera det starkt.